Hejsan, Martin heter jag. Jag kommer från MBS. Jag är här idag hos CC och vi ska prata om blybatterier, oavsett fabrikat. Men jag har med mig vårt egna Masvolt AGM 1290 Ampere. Blybatterier kan sitta i både serie och parallell koppling. Och vad som är viktigt det är att det kan vara mellan 2 och 4 batterier. Vi brukar ofta säga hellre större och få än många och små. Vad många missar det är kabeldimensionen. Det är jätteviktigt. Ju längre kabeln är, ju större kabel ska du ha. Batterierna måste också stå välventilerade. Det måste vara minst 1 cm mellan batterierna. Vad som annars kan hända är att batterierna blir varma och det kommer då kapa livslängden på dem. Livslängden kan också förkortas på grund av att det är kallt. Det blir också på grund av att det är obalans i batteribankerna. Och man blandar då gamla med nya, vilket också påverkar livslängden på batterierna. Om ett batteri är dåligt så är det som regel att man byter hela batteribanken och det är sedan gammalt. Vid vinterförvaring så är det viktigt att du laddar batterierna fullt och det är för att kemin absolut inte ska kunna förstöras i batteriet. Det är också bra om de står ungefär runt 15 grader, svalt och torrt, exempelvis i ett garage. Och där kan du också underhållsladda batterierna med exempelvis en Masvolt-sladdare.